Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Ja, det ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och vi kommer att träffa en del profiler här, och vi börjar med den första här, Ulf Andersson, huvudtränare, ny huvudtränare Halton, välkommen. Tack så mycket. Din filosofi, Ulf, du har ju varit med på Norge, Finland, Sävehof, mycket, ja, mycket av allt och alla nivåer, filosofin. Ja, alltså min handbollsfilosofi, den är ju ganska enkel. Den har ju växt fram i och med att min erfarenhet har jag har liksom fått en erfarenhet genom åren hur man ska bygga lag och hur man ska liksom få fram det viktiga i spelet då. Och jag tänker så här att vi försöker spela med ett bra försvarsspel som i år kommer variera kanske lite mera när det gäller hur offensivt det är, och ibland kommer vi kanske till och med välja bort olika spelare i motståndarlaget för att vi ska se vad de resterande gör för någonting då. Försvarsspelet ska vara kompakt, det är bollcentrerat. Bollcentrerat, förklarar Flansmitter. Ja, alltså man ska vara på den sidan där bollen är då. Jag ser, och min erfarenhet har visat liksom, att går man inte åt bollhållet så är det många motståndare som är bra på att hitta det hålet som man lämnar. Och det ska vi försöka täppa, och det ska vi försöka visa att vi kommer inte tillåta sånt. Vi vill skapa så många passningar för motståndarna som möjligt för att öka deras möjligheter att göra tekniska fel. När du jobbar med gruppen då, hur tänker du det? Ja, du säger gruppen, och så det är det som det är. Det är en grupp människor som ska bli ett team i slutändan liksom. Och det gör vi ju först när vi lär känna varandra bättre. Och vi skapar massa saker och kommer starta i augusti med en hel vecka där det är mycket träning men också väldigt mycket andra aktiviteter där vi ska lära känna varandra på ett sätt så att man kan förmedla saker, ta emot instruktioner och även känna att man vill kämpa för varandra så mycket som det krävs för att vinna de där 2 poängen. Kommer kärna att känna att det är stor skillnad när du kommer in? Eller vad? Ja, jag hoppas ju det. Det kommer att vara stor skillnad för tjejerna och känna att både Åsa och Gulli och jag är nya i gruppen, för att vi har redan nu satt olika regler och normer som man har haft tidigare när det gäller liksom hur gamla och unga hanterar varandra i en grupp och sådär, och det har vi fullständigt tagit bort. Har du några förebilder som tränare som du har träffat under dina år, för du har ju varit med länge nu? Ja, jo, det har jag. Alltså jag är ju, dels har jag en förebild i den klubben där jag startade, Magnus Sjöberg, som var tränare då. Det var ju i Norrköping då? Ja, det var i Norrköping, ja. Och det var ju han som fick mig att bli tränare, för att han hade ett bra sätt. Han hade väldigt strukturerat tankesätt redan då på 80-talet. Och han var en stor förebild länge. Nu har vi liksom växt ifrån varandra på något sätt, men jag har ju sett upp också till Ilja Poljevic när det gäller individuell teknikträning för försvar eller anfall. Han är ju världsklass på det. Även Lars Eriksell, som jag jobbade mycket tillsammans med i början. Och, du pratar om 22 halvårsprofiler i Sverige nu. Ja, Lars Eriksell är ju en Göteborgsprofil, även en profil i Sverige då, där han var känd för att jobba mycket med fysisk träning med sina lag. Och det gjorde du också. Var själv väldigt duktig på att springa, och han var mycket bättre än vad jag är på att springa. Men när vi jobbade tillsammans där i första åren i Sävehof där, så lärde man sig hur viktigt det är liksom att få upp hela gruppens. Och det är det du jobbar på nu också har gjort? Ja, nu jobbar vi med det. Nu har vi gjort tester, vi skapar individuella träningsprogram när det gäller styrketräning och intervaller, så att spelarna kan liksom slipa på sitt eget under de här 4 veckorna. Och jag hoppas att de ska känna sig
vad ska man säga, mera viktiga var och en i gruppen då, för att vi vill ha med så många som möjligt i att hamna på planen naturligtvis. Och det är lite av din filosofi att vara med så många som möjligt på tåg här? Ja, det är det som jag har upptäckt, att det, när jag mår som bäst som tränare, det är när jag ser att alla känner att de vill bidra. Och när alla vill bidra så vet jag att man kan göra ganska mycket för varandra. Mm. Om du vill berätta för tittarna, vem är Ulf Andersson? Med dina egna ord. Ja, jag är galet förtjust i handboll. Jag kommer egentligen från Norrköping då, som är Norrköpings handbollsklubb, som är min moderklubb. Jag är gift med Kirsi som jobbar i som barnsjuksköterska. Vi har två barn. Sebastian som är 25 och Angelica som är 23. Sebastian spelar handboll och Angelica dansar. Var du med och peta i handbollen då också då, eller? Sebastian är ju min bästa coach. Han har varit med i lag som jag har tränat och senast så sa han det att åk till Karlstad, gör din grej. Mm. Ulf Andersson, huvudtränare i Karlstad, Helton Karlstad här ska vi säga, säsongen 16-17 här då, stort lycka till. Tack så mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt på sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.